välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Det har ju kommit en sån här Shockwave Launcher, Epic Shockwave Launcher. Och den är så jävla fet. Vi kör Squad Games, det är gött lir. Och i slutet är jag ensam kvar, alla mina teamet är döda. Och jag skjuter ut alla med Shockwave Launcher. Det är så jävla bra, så kolla färdigt på hela videon. Innan vi drar igång, tumma upp videon, klicka på prenumerera och klicka på ringklockan, glöm inte det. Gillar ni det jag gör och vill hjälpa mig och fortsätta göra YouTube, använd Kevster under Sport Creator så blir jag skittacksam. Glöm inte heller, följ mig på TikTok och allt det där, så kör vi rakt in i videon nu. Ja. Du får skriva, men vi hör inte så här precis. Vad säger du? Vad sa du? Elinor? Nej, Klaus. Headshot. Hur mår du, Klaus? Nu är hon arg. Nu är hon arg. Nej, men du måste hjälpa mig. Ja, jag ska. Gå in på Google. Och så söker du Google mellanslag docs. Och så kommer det komma upp så här docs.google.com. Där kan du göra en Word-fil. Skulle inte pushat mot rebooten. What? Nej, men du ser bättre än mig. Nej. Ja, det måste du väl göra. Och sen är det. Jag lockade två. Nej, men då får du väl... Ja, du får väl be henne komma hit då. Vi kan inte huffa det här. Nej, då får vi be henne komma hit någon annan dag. Hon ser det. Fan, det är asmånga här. Vad fan händer? Varför är det så många, grabbar? Jag har ingen aning. Men min kort kommer... Ta Matteos kort, gänget. Du är vid det. Kan du inte ditt inlogg till Google? Men ta glömt lösenord. Det kommer ju till din andra mail. Nej, men till din vanliga mail. Det har du satt upp som sån mail. Det är bodra. Bra. Kan du ta mitt kort? Ta Matteos kort först. Ta Matteos kort först. Alex. Nej, så. Har du shotgun ammo? Nej. Det är inte sen. Jo, det kanske du har. Och ja, här får du mini. Då sticker ni något ut. Jag har bara dörren. Bossen lever fortfarande. Kan du reboot, Alex? Ja, vi ska ta Milon också. Milon, var ligger du? Jag ligger där. Jävlar. Bossen ligger du, är där. Ligger du på baksidan, eller? Jag på baksidan. Nej, det är riktigt personen kvar i. Nej, jag hatar de här bitarna. Nu kan du ressa han. Ja, ressa. Va? Men skriv bara avdrag längst upp. Det spelar ingen roll, det kan jag ändra sen. KFC Melvin och Ica Gurkan, tack så mycket för era follows. Kolla vad jag skrev istället, Viggen. Här är bossen. Här är bossen. Ska jag gå på den eller? Det är Epic SMG där. Axel, du skulle ressa. Axel, jag ska ta bossen. Är du krigen nu, Axel? Inte loot. Hallå, bros före loot. Inte loot före bros, hallå, eller? Ja, jag vet. Jag dör. Det är det som är problemet. Nu dog du. Då hängt mig. Okej, kom och sätta där. Ja, jag vet. Jag ska springa och ta looten nu. Fan, skylla sig själv, Alex, när han bara tänker på loot. Jag lär sig. Ja, men jag tror att... Tänk. Ja. Nej, grapplen vill jag ha, annars så blir det ingen rest. Jag vill ha drumgun, Han vill ha drumgun, Alex. Han vill ha drumgun, Alex. Nej, men vad fan. Ja, men jag var ju... Men ressa mig! Hallå! Vad gör du? Vad gör du där borta? Vad är du där? Milon, gå och ressa han! Milon, gå och ressa han! Ressa mig, vad gör du? Ressa mig! Du skyllar dig själv när du bara tänker på loot, Alex. Ja, men vad fan? Ressa mig!
Håll an. Milon, varför tar du inte han för? Jag har drumgunnen. Får jag drumgunnen? Du får drumgunnen. Har vi någon drumgunnen? Wow. Vad ger dig? Det, jag har inte tagit drumgunnen. Jag ville bara ha grappling. Du har drumgunnen. Vad jag ska ge dig? Du kan få en grå shark shotgun. Tänk att du bara struntar i oss. Tänk på det också. Vänta på. Kan jag få lite ammo? Kan jag få shotgun ammo och sniper ammo? Här får det finns en mini. Har vi restat Mr. Axel eller? Ville Lind, jag ackar subs när jag ska spela med dem. Så du måste sätta dig i kö för att jag ska kunna acka dig. Till Chugsplash. Här ligger slurpgrejer och här ligger... Här är ministrej med sen Alex. Nej, paus. Paus Theo. De one-shotade. Paus Theo! Ja här, ta minis först. Ta minis här först. Nu kan man bara one-shotta. Här, ta minis här först Alex. Kan man bara one-shot? Jag vill inte ge den. Det är jävel som inte tänker på dina teammates gå och lootar istället för att ressa. Ta minus nu Alex. Nu blir jag förbannad när du inte tänker på dina teammates. Jag får shot den ammo. Nu blir jag förbannad när du inte tänker på dina teammates. Han får shot den ammo. Jag har ingen faktiskt. Ingen shot. Jag behöver ammo allting med. Kalla på ligg nu på det. Han måste lära sig att laget går före looten. Men Kuster, lyssna. Ja. Ringer du mig eller någon? Vad är det? Ringer du mig eller någon? Varför ringer Viggan? Vad fan vill du? Hallå? Jag sitter och streamar. Ja, jag vill spela. Ja, men du är inte sub. Ja men ja men då får du inte idag när folk har suttit i kö i 4 timmar. Ja men jag har väl förut. Nej det hårdlar inte om de har suttit i kö i 4 timmar. Och 13:05. Jävla puffo. Men ni med chag. 13 000 har redan kommit att köpa för det jag har sagt. Men jag har inte tagit tag i det. 13:05. Du, lyssna nu, om du prutar ner till 13 000, det är fan samma sak som 12,5 och KFC. Och nu får jag inte KFC, så inte chans att du kommer pruta med mig. Jag har inte ens en jävla köpskan. Inte min kross som jag redan har bud på 13 000, nej. Och du tvingar mig sluta streamen tidigare, hålla på och krångla med dig, aldrig i livet. Nej, du får 13 000, bara den går igång. Det är klart vi ska gå igenom den helt och hållet, jag försöker inte lura dig. Men den har funkat i min ego och min kompis. Jag har inte lurat dig någon gång, du har lurat mig alla år. Nej, jag har alltid velat spela med dig. Ja, ah, eller hur? Du droppade mig som duo för jag var för dålig. Var du ner mig i suken? Ja, ah, ah, och sen kommer du och ger mina tittare chili så de nästan dör. Det var sant. Nej, det var du. Jävla pucko, de höll på att dö på det lånet. Och det, alltså, fattar du? Ja, ah, det var du och Melker. De är fan på, men, det handlar på att dö. Vet du ungefär när du går? Ja men jag kommer skriva när jag vet ungefär. Om en stund, klockan är bara 1 för fan, lugna ner dig. Ja men jag får ju köra 2 timmar innan. Ja. Men vilket, ja. Hur långt har du ut till din pool här från dig? Det står väl? Nej. Träkojan byggdes, pappa dog 2016, den byggde kanske 2014-2015. Jag skriver sen Viggan, Viggan. Jag ska bara höra en fråga, ja. Är det långt på dig till Viggan? Nej, typ 5 minuter med bil, 10 minuter med bil. Är det någon smidig bankomat och sånt där? Ja. Bankeryd är en sån här liten småstad utanför Jönköping, där finns det bankomat. I värsta fall, vi löser det sen. Skitsamma, vi löser det sen. I värsta fall får du ju ta swoosh. Påminn, men det finns bankomat. Påminn mig att jag ska ta med Honda-handboken, för den vill du ha eller? Nej, det
Ja, på med mig så att jag hittar. Kan du hämta upp mig? Nej, tyvärr. Ja, men jo, men det enda jag fick med var Honda handboken. Runtade i mig. Det är en stor jävla Honda bok. Ja, Honda, och så hade jag någon annan, någon rund grej i den där påsen. Däremot får du inte med mina crossgrejer och mina tillbehör och andra såna här grejer som inte... Det är menar du att jag är tjock, eller? Nej, jag menar inte. Hej då, vi pratar sen. Hej då. Ja, men en fråga. Ja. Ett vad? Alltså, är det folk här? Jo, det finns. Ja, okay. Du kostade 500 extra. Det gör du inte. Jag tror att jag har ett crossstöd. Ett är mitt, tror jag. Jag lovar inte något, men jag för mig det, okej? Okay? Om jag har det så får du det. Vi pratar sen. Hej, hej. Jag är tillbaka, grabbar. Rasmus och föräldrar, tack så jättemycket för er donation. Verkligen. Grabbar. Vänta lite, nu är det för tjatigt. Rasmus och föräldrar, tack för er donation, verkligen. Vad ska vi, grabbar? Vad är folket? Kör du hoj? Jag har en Honda, men jag ska sälja den för att jag vågar inte köra. Du vet, när man jobbar med streaming och YouTube och sånt. Om man är sjuk tjänar man inga pengar. Bryter jag en hand nu så är jag arbetslös. Ja. Vad säger ni, grabbar? 450. Vänta lite, här är den, boys. 450. Den är ett monster. Jag kommer på damage. Kan man få en shotgun? 2009, Honda CRF 450R 09. Insprut. Locken. Ända grunden. Har du kört för? Alltså jag körde för länge. Oj. Jag körde för, ja. Men sen så blev det att jag inte... Sen började jag streama och sen så blev det att jag inte körde. Efter folk är på mig, på dig, bakom dig, bakom dig. Det vet jag väl. Folk är på mig, gula. Nu får vi lugna ner oss, grabbar. Jag hinner inte ens tänka, ni gapar så mycket. Om jag dör nu är det absolut. Jag är rädd om dig. Jag är rädd om dig själv. Honda CRF 450R. Den där borta. Han är där uppe. Vi kommer ju, boys. Vad fan, hur ska vi hjälpa? Alex, du har lite dåligt humör idag, kompis. Vad är det med dig? Du slappar mig helt plötsligt. Ja, men jag höll ju på att dö, ju. Det är klart jag stark sticken när jag håller på att dö, kompis. Ja, det gjorde jag faktiskt. Men hallå, eller vänta lite. Nu ska jag döda allihopa. Vänta lite nu. Tommy Frivus. Kom igen, Kent. Vi gör ingenting. Nej. Hallå. Ja. Det är klart vi ska ta det. Ja, men de håller på skit i det här. Hallå, hon går tillbaka. Vänta. Hur fan ska jag ta dig då? Rösta. Nej, men okej. Okej. Kommer inte ihåg var du bor? Ja, men jag skickar det sen. Jag behöver lite mats, grabbar. Kan jag få lite mats? Ja. Jag har bara 100. Vilket? Jo, nej, men det var bara 12 år.
Jag tar lite. Lyssna nu, huset byggdes när Theo var 3 år. Det är 15 år sedan. Verandan byggdes när Bones var, när han var liten, och det var typ 12 år sedan. 12 år. Ja. Nej, det gör det inte. Det tar för mycket, tror jag. Alltså jag kan pröva, men jag tror inte det. Nej, omöjligt alltså. Det gör för ont. Det blir vinst i alla fall, Alex. Ja, det gör det. Vad är du förbannad idag, Alex? Vad är du förbannad idag? Ja, men det var ju, ja, men det var ju för du spelade självist, kompis. Åh, men titta här. Lyssna här. Jag var han är på dig, Melon. Hör du inte min paddy? Ja, men jag kan inte baka dig. Jag vill snicka bak dig. Han är där. Jag vet. Åh, jävlar. Boys, jag har ingen HP. Oj, vänta. Jag har provat Valorant, men det var ingenting för mig. Det är det Nej. Hypen. Jo, det är en sjuk snipe. Som någon var i en boa. Vad är de då där? Nej. Jag bygger, kan du bygga? Jag har en broncha. Åh, brevet. Hur fan ska jag ta det här, grabbar då? Jag har ingen bygg. Jag har inget HP. Nej, och en person har med snälla med. Nej, ingenting. Du har ju mäts eller? Jag har ingen mäts, ingenting alltså. Ohohoho! Jag ska göra det, Olives. Hej. Jag har 12 kill. Aaaaaah! Nej! Alltså... Min. Jag har provat Valorant, det är ingenting för mig. Okej. Okay. Valorant är lite blandat. Alltså, ta ett år, Peter, så kan du hålla. Jag lovar. Yes. Ja. Overwatch. Nej, jag kommer inte. Du tar det här alltså, det är... Du har fått typ försöka med Twitchat, sa jag. Det är inte bra spelare. Jag har sett det. Vad gör du? Bråkisar. Jag råk. Du har du loot alltså. Han är bra. Nu har du med. Och block för sig igen. Han har fyra. Ja, du pussar bort dem. Bort dem i stormen. Ja. Ej, han är ute i stormen. Han är ute i stormen. Alltså. Det är nu. Oh shit. Ej. Jag dör, boys. Ja, där dog han. I stormen. Den som är en i stormen. Jag är jättemycket mäts ju. Jag har många kills. Ja. Jag kommer ändå öra. Kom igen nu. Han är död. Kommer du hinna?
Nej, vad? Kom igen! Nej. Nej, det är nog. Jag går fram så jag kan. Kom igen nu! Nej, han tar säkert. Kom igen nu. Äkta snipen. Du kan bara bygga. Han är död. Vad gör han? Han är död. Nej! Nej! Va? Men vad? Jag har bara två stycken kvar, grabbar. Nej, åh. Oh. Nej, jag är inte alls död. Jävlar! Så jävla bra game! Så ja! Det är YouTube game! Ja, det är typ YouTube game alltså! Så jävla bra game, så ja! Tja! Tack för att du kollade färdigt på hela videon. Du är en legend. Kommentera gärna vad ni tyckte om sista killsen. Var de feta eller inte? Klicka här för att prenumerera och klicka här för att kolla en annan fet video. Så ses vi sen. Ni är bäst. Ha det gött.